Många andra som snackar utveckling är så att spelarna ska lära sig långa dragningar och ytterskär och allt vad det nu är. Vi är bara intresserade av en enda sak och det är att vinna. Ska jag komma? Yes, som ni ser så har jag redan börjat värma upp här. Det är dags för ett nytt avsnitt här. Jag har tagit mig till Växjö och Vida Arena. Klubben som på 10 år har byggt upp sig till en maktfaktor här i svensk hockey. 3 SM-guld på de åren. Så jag är väldigt nyfiken på att lära känna den här föreningen. Så finns ingen att vänta på. Vi kör! Växjö Lakers är både en framgångssaga och kometklubb inom svensk hockey. Så sent som 1997 bildades klubben och avancerade på 6 år från division 4 till Hockeyallsvenskan. Sen upp i SHL och sportchefen Henrik Evertsson har varit 18 säsonger som ledare i klubben och den resa som gett 3 SM-guld. En sak som väl har lagt grunden till allting, det är väl att vi har haft en väldigt kontinuitet i det vi har gjort. Vi har varit samma gäng som har gnetat på, fått göra våra misstag, lära oss av dem, bli lite bättre varje år. Vår utveckling går alltid ut på att vinna. Mm. Jag ska inte säga att vi skiter i om spelarna blir bättre, för man blir bättre på att vinna om spelarna blir bättre. Men många andra som snackar utveckling är så att spelarna ska lära sig långa dragningar och ytterskär och allt vad det nu är. Vi är bara intresserade av en enda sak och det är att vinna. Hur maximerar vi gruppens chans att vinna? Och det är vi nog rätt extrema, tror jag. Hur utvecklar man då en spelare från att bli en vinnare? Snabb, långsam, stark, svag. Allt funkar bara du tar vettiga beslut. Och alla de där bedömningarna, vad är det som vinner och förlorar en match? Men det är så små grejer. Det vet ju alla som har sett och hört en kommentator. Det är de små detaljerna som avgör och så vidare. Men vilka är de små detaljerna då? Mm. Och får man reda på när man ser till att få dem emot sig? Hur kan man få dem med sig? Den typen av utveckling har väl vi jobbat extremt mycket med. En smartness liksom. Mm. Håll koll på vad tiden är på klockan, vem vi möter, vem du är inne mot. Var någonstans på isen gör du dragningen. Tycker du att lite grann det där har glömts bort i snacket om utveckling? Ja, jo, det ska jag inte ens börja prata om. Nej. Hur mycket det gör. Ja, det existerar ju knappt. Nej. Det är ju, bara folk kan ju svänga snabbt på ytterskär så är man ju svinbra nu. Ja, okej. Ja. Men när du bygger ihop dina lag, vart är liksom de centraldelarna? Liksom? Vart är det viktigaste bygget? Du vill ha en stabil backsida för det hjälper målvakten och så vidare. Och så får du ha liksom ett gäng slarvers till forward som får åka runt och chansa. Nej, men man kanske bygger bakifrån då, så är det kanske. Och när det är dags för utmaning för hockeyreporter Varg så blir det såklart veteranen Erik Josefsson som utmanas. Och typ så, Varg håller ju upp värmen, då åkte man först. Då. Ja, och så lite stretch i mitten. Ja. Då. Oj Erik, här har vi dukat upp en liten tävling, utmaning. Mm, spännande. 5 puckar var, se vem som träffar ribban flest gånger. Målsinnet tar man inte så man kanske kan träffa ribban. Och jag har ju inte hållit in klubben på 10 år så att... Lycka till! Tack! Du la en fladder också? Ja, jag har nog en större träff hit. Smart. Känner du dig rädd när du såg det där inledningen? Ja, alltså det är ju små marginaler i hockey. Ja, det är väldigt små marginaler. Vilken jäkla flex jag hade. 4 puckar kvar, 0-0. Yes. Ja, jag skulle sätta henne. Men herregud. Ja, men den där, nu börjar du närmare. Nu ska jag pressa den mer, vad tror du om det? Klassisk gubbhörn. Det där var det var närmast idag va? Det kan bli sadden. Nu ska du avgöra. Ja, vi kör väl en slagge då. Kom igen, slagga. Nu går jag för vinst. Ja.
det är helt otroligt. Ja, det är dags för tävling här. Fem puckar var. Den som träffar ribban flest gånger vinner. Tryck till här nu. Nej, ska börja bli. Nej! Nej! Men jag har ju skjutit en extra. Jag har chans att avgöra. Så då har jag chansen att avgöra. Där satt den! Vad fint träff. Lagkapten Erik Josefsson kom till Växjö när han var 21 år gammal och 14 år senare är han fortfarande kvar. Tre SM-guld rikare och fortfarande en nyckelspelare som sätter nivån för de spelare som kommer till klubben. Det har gått jättefort samtidigt så när man är inne i det på något sätt så har det på något sätt känns helt naturligt att ta steg för steg. Och när jag kom så kom vi första året till kvalserien. Vi var jätteglada för det, vi var världens hype att vara där. Ja. Men vi var inte alls mogna eller redo för det. Sen år två var nästan lite samma sak, då kände vi kanske att det gick lite händelse i förväg. Tyckte att vi hade chansen men var inte riktigt mentalt redo heller. Tredje, då hade vi verkligen landat och hade ett jättebra lag också. Ja. Och tog ju klivet upp. Sen SHL, eller Elitsen, så rätt då i början, då handlade ju mycket om överlevnad i början. Det är svårt att få de här chansspelarna om man är ett jojo-lag liksom, så alla vill ju vinna. Och kunna ta det klivet och klara av de här två, tre första åren och sen lyckas ta sig till slutspel. Och första slutspelet åker ut i en kvart mot, eller en semi mot Färjestad och då kände vi liksom att shit, det här hade vi egentligen kunnat ta. Ja. Alltså, då hade vi mött Skellefteå i finalen kanske och åkt dit så det bara small om det. Men med just den här förväntan och det är liksom som byggde upp egentligen hela föreningen och sen året efter. Det var väl ingen som trodde heller, men vi hittade ett stäm i slutet av serien och lyckades knipa första SM-guldet där. Och så blev det liksom verklighet och att vi är ett topplag i Sverige. Och efter det så har egentligen målsättningen varit samma sak, att vara uppe och utveckla spelare och utveckla personer framförallt. Mm. Och ta kliv och då, jag säger inte att det blir lättare för Henke, men, eller ett lätt jobb för Henke, men det blir nog lite lättare i alla fall att få till sig spelare. Du är inte den som får de största rubrikerna här, men jag vet att du har en otroligt viktig roll i Växjö Lakers. Hur ser du själv på din roll i laget? Ja, men det är också så här, jag har varit där 14 år egentligen haft samma roll hela karriären. Ja. Det har varit mycket det här defensiva och trygga spelaren som ja, Janne på sin tid och sen Sam nu på hans tid liksom, ska kunna sätta in i alla läger och veta vad han får hela tiden. Mm. Som jag sagt i tidigare intervjuer, jag vill bli bäst i Sverige på min roll. Ja. Det har hela tiden varit min strävan att bygga min roll så bra som möjligt. Hur länge får vi se dig kriga här ute på isen i Lakers? Täcka skott, teka. Det blir mer teka än täcka skott kanske. Ja, jag vet faktiskt inte. Nu har jag ett år kvar efter det här. Fyller 35 faktiskt i Hamdan. Grattis. Tack, så man blir ju äldre. Men så länge kroppen tycker att det funkar och att jag tycker det är kul så. Och klubben vill ha mig, att jag kan prestera på den nivån. Mm. Så kör vi på. Så får vi se om det blir till man är 36 eller om det är när man är 40. Jag vågar inte säga, men man är ju närmare slutet än början i alla fall, kan jag säga. Efter 10 år som tränare för Växjö avslutar nu Sam Hallam sin historiska och framgångsrika tid i klubben för att bli förbundskapten för Tre Kronor. När han minns tiden i Växjö är det framförallt den höga ambitionen och vinnarmentaliteten som sticker ut. Det var det som framförallt slog mig när jag pratade med Henke Eversson första gången var just den här. Man var inte SHL för att hänga kvar och försöka ta sig slutspel utan man tittade redan. Det var ju slutet på år ett jag pratade med Henke att hur ska vi utmana, då var det ju Skellefteå, hur ska vi slå dem? Så det är nog ambitionen och ribban har satts väldigt, väldigt högt. Kan man sätta finger på din filosofi? Jag kommer ju från Karlskoga som jag tror alla inom Hockey Sverige vet vad de står för i form av lagmentalitet, spela för varandra, kriga för varandra. Och jag skulle inte säga att vi har försökt att göra ett Karlskoga här, men jag spelade ju även där som spelare och sen var tränare. Så det är klart att framgången bygger på vad vi gör tillsammans, mer än vissa individers framgångar. Det är väl ingen snack om. Och utmaningen här har ju varit att spelarna har kommit från en annan del av hyllan så att säga. Att det har varit mer stjärnor, men då kommer vi ändå tillbaka till
grunden i laget. Jäkligt bra killar som Erik Josefsson och Robban Rosén som håller ihop det. Och som vi har fyllt på genom åren. Och tittar vi i truppen nu så har du Joel Persson, Peter Andersson, ja. Martin Lundberg. Gedigna, jäkligt bra personer som har jäkligt bra värderingar. Spännande att följa, men efter det kom ju en tid där du blir förbundskapten för Tre Kronor. Det var det största vi har i svensk hockey. Vad känner du när jag säger det? Jag är lite svinare, jag känner precis som du. När den frågan kom, då var det liksom, det var inte så mycket att fundera på. Att få den möjligheten att komma in, där jag också upplever förbunden nu är väldigt ödmjuka. Att det har varit tuffa resultat de sista åren. Det är inte jag som ska komma in och förändra dem, men det finns en vilja från hela, liksom, hela förbundet att nu är det dags att vi kliver fram lite på alla fronter. Och sen få möjligheten att vara med om stora mästerskap och få jobba med de bästa spelarna vi har, både där hemma i Europa och i vissa situationer borta i Nordamerika. Det är fortfarande, jag tänker, lite gåshud över det. Vissa hävdar att varumärket har sänkts bland spelare för Tre Kronor. Har du den känslan också? Man kanske inte ser fram emot lika mycket spelare, tycker jag. Jag tror det är en väldigt massmedial driven bild. Jag har aldrig varit med om en spelare tacka nej. Varje gång kanske kommer så känner glädje att spela. Ja, så är det någonting som verkligen lockar. Och det kan vara de här förturneringarna eller inför VM, här förlägerna eller julturneringar. Så det, jag skulle säga att det är en liten, det har blivit någon form av sanning som inte stämmer när man egentligen kollar med spelarna. Mm. Ja, men du är mäktigt. Avslutningsvis så kan vi väl avslöja här nu vem som blir assisterande förbundskapten, ja, med dig. Ja, men det, vi hade ju en lista och så satte vi toppnamnet först och så välkommen. Tack så mycket. Jag är glad. Toppnamnet först också. Med sina 12 säsonger i Växjö är Robert Rosén en kulturbärare i omklädningsrummet. Resan uppåt har tagits ett steg i taget, men tron på egna laget har alltid varit hög, precis som kravbilden att spela i Växjö. Jag minns när jag kom till Växjö första gången, då var det Allsvenskan och ja. Ett lag som alla pratade bara att det är bara en, det här och nu liksom, man har gjort en satsning som inte kommer att hålla och det luktade popcorn i arenan när man kom in och sånt där. Men jag tyckte det var häftigt att gå och kolla på matcherna och sen när jag väl kom hit så kände jag att det är otroligt kul och sen efter några år i Allsvenskan så kände man att kraven ökade lite. Det är ingen som riktigt är nöjd utan Malmö hela tiden blir bättre och jag tycker att det har fortsatt med de höga kraven och det gäller inte bara på spelare utan det gäller även de som är uppe på kontoret liksom, att de kan inte sitta och såsa heller känns det som, utan det känns verkligen som att det är krav rätt igenom överallt. Det är klart att det kan vara lite stressande också, så är det ju absolut, men jag tror kanske att det är ett måste om man ska bli framgångsrik. Över, känner du krav och press? Och absolut, spelare, absolut. Hur hanterar du det? Ja, nej, men det är ju bara att förlita sig på det man har gjort alla år i hockey egentligen. Du säger på den här säsongen då, hur starka blir ni i slutändan? Jättestarka hoppas jag. Vi har ju en bit kvar dit i dagsläget kanske. Men vi har ju ett lag som absolut har spetsen för det. Vi har ett lag som absolut har bredden för det i alla lagdelar. Vi behöver bli lite jämnare, hitta nivån lite oftare än vad vi har gjort hittills. Det har gått lite för mycket upp och ner. Men, det är som ett lugn över det här ändå. Ja, nej, men jag tror ändå att många känner att vi ändå har nycklarna. Vi behöver bara komma på den slutliga lösningen här till hur vi ska hitta vårt jämna metodiska spel som har varit framgångsrikt och som är väldigt tufft att spela emot för motståndaren. En av de stora eldsjälarna i Växjö Lakers är Angela Wallin som bland mycket annat under 10 år varit en del av klubbens medicinska team. Hela tiden ideellt arbetande utan ekonomisk ersättning. Ja, jag jobbade inom en sjukvårdsorganisation som startade igång när arenan byggdes. Gymmet och rehabdelen och då när Växjö gick upp i SHL så behövde man sjukvårdare på J20 som var superelit. Så började det då. Och så hamnade du även i pressfikat av några år.
hade en son som spelade och då började det som ett första ideellt och sen blev jag kvar där. Ja. Nu är du inte bara med i medical team för A-laget. Du har hela juniorverksamheten också. Du spenderar en hel del tid här. Ja. Varför då? Nej, men jag har ett jobb som kräver rätt mycket i vanliga fall. Dagtid, jobbar som regionchef. Ja. Och det här är lite avkoppling. Jag är uppväxt att man engagerar sig ideellt. Och jag tycker det här är perfekt för att liksom få loss allt från jobbet i huvudet, göra något helt annat. Och även passa på att träna själv när jag är här och få det, en rutin. Men det går att beskriva, hur kul tycker du att det är här då? Liksom, du kommer ju ganska nära föreningen, lagen, allting runt omkring. Nej, men jag skulle inte göra det här om jag inte tyckte det var jättekul. Men det här var engagerad i föreningen, alltså, det är något som är speciellt. Ja. Alltså, vet du någonstans hur mycket tid du har lagt ner själv? Det är nog svårt att uppstå. Mycket tid. Jag förstår mycket det. Mycket tid är det. Och sen mycket är det helger. Ja, familj och... Får du ihop det? Ja. Jag har svårt att inte engagera mig. Nej. Men du, SM-guld förra säsongen och du var nära laget. Visst har du en guldhjälm och medalj? Ja. Tack så mycket. Det har jag. Efter 9 år som spelare i Växjö, varav de sista 6 som lagkapten, är Johan Markusson den enda spelare i klubbens historia som fått sin tröja upphissad i taket på Vida Arena. Passande nog är klubbikonen nu tillbaka som vd för Växjö Lakers. Du, hör du vilken arbetsplats du har? Ja, den är speciell. Är den. Om man kollar på dig, du spelar här många år, 9 år. Ja. Och nu vd. Mm. Den resan från spelare till vd, det är inte så många som gör den. Nej, 90% av karriären var det bara en hobby på sidan av arbetet. Sen gick vi upp och man fick chansen att spela på SHL-nivå och göra det på heltid och få njuta av det och vara proffs och känna på det. Men sen har det civila har ju alltid lockat mig. Så ja. Att jobba inom sporten, det valde väl jag bort egentligen när jag slutade helt. Distansera sig och kanske få komma ifrån det lite och köra en liten civil resa där och sen dök ju det här upp och började man tänka att det är inte alla som får förmånen att jobba då, som klubbdirektör eller vd och driva den klubben som man brinner för och har brunnit för och spelat i. Så, ja, jag tog chansen. Jättetacksam för att jag fick den. Ja. Och nu trivs jag bra här. Du klev in för ett år sedan. Ja. Ja, men, klubben är ju redan här uppe. Alltså den här fina arenan, vart man vill vara. Liksom, man har vunnit S3 som guld på 10 år. Liksom. Vad ska du bidra med? Ja, det gäller ju att förvalta det här nu då på ett bra sätt. Så det är ju inte det lättaste kanske. Och nu har jag jobbat 1 år i pandemi, vilket inte heller jag hade kanske räknat med när jag klev in. Men det har ju blivit så. Utmaningarna nu blir ju, precis som du är inne på, nummer 1 nu, det är ju att få folk att hitta tillbaka hit då, efter pandemin. Få folk att resa sig från sitt eget vardagsrum och komma hit till vårat vardagsrum. Och så sen nummer 2 är ju att någonstans aldrig bli bekväm utan hela tiden då försöka hitta utveckling i den här arenan på både de sportsliga delarna men även då vad vi erbjuder gästerna för att kunna hänga kvar, för att kunna då bedriva verksamhet på absoluta toppnivå sportsligt. Det är ju ändå, de sportsliga delarna ligger till grund för att vi ska kunna ha ett intresse för det också. Så att nummer 38, Markusson där. Ensam i taket. Ja. Vad känner du sen här? Ja, men det är jag. Man blir ju ödmjuk, blir man. Alltså, det är någonting som, speciellt sen man börjar jobba här och man sneglar på det liksom lite varje dag, så tvingar det ju mig någonstans att försöka leva upp till då. Att den ska få hänga kvar. Ja, men du är helt säker på att den får göra. Nej, men det är klart att det sätter lite press på mig. Och lika stolt man är, så lika mycket vill man ju liksom så här, någonstans ge tillbaka. Ja. Och visa att man är stolt och visa att man är tacksam för. En till. Oj. Yes, då var dagen slut här också. Jag höll på att ramla. Ett annan grej, det är ju alltså att ordet vinna står och skrattar. Men, jag har inte tid längre. Nu drar jag. Vad fan skulle du? Exakt samma. Kör då. Varsågod. Men ska vi gå till höger om dig eller? Ja, gör det då. Yes, det var dagens slut här hos Växjö Lakers och Vida Arena. Och vilken arena? Känns som att komma hem till ett vardagsrum.
En annan grej som har slog mig idag är ordet vinna, ett återkommande ord i vem man än träffar. Så nu förstår jag varför man har vunnit 3 SM-guld på 10 år. Och räknar ju inte ut Växjö Lakers även den här säsongen. Största vinnaren av alla, Angela, eldsjälen. Men, nu drar jag vidare. Bra. I nästa avsnitt av Road to SHL. Nej. Ska inte styra på dig själv. Självklart känns Ängelholm och Rögle väldigt nära. Det är ändå hemma för oss just nu. It wasn't appreciated by some other coaches even in this league, but that's our style. I think it's important to set your sights high, to have high ambitions and to be willing to speak what you believe in. Det kommer att bli någonting. Man kommer att minnas till man lägger sig i graven. Har man blivit ljudtekniker där då? Vad fan har du gjort?